Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Henrik Larsson, Sveriges snabbaste man. Hur är läget så här när vi är på väg in i sommarsäsongen? Nej, men det är bra. Läget är bra. Har kunnat träna på bra trots lite sjukdom och så vidare under maj, men jag känner mig i bra form och jag är taggad för att dra igång. Du har haft lite problem tidigare år med skador hit och dit och sådär, men den här vintern har varit bättre än på ett tag, va? Ja, nej, men ända från i höstas och vintern så gick ju träningen jättebra. Och det visade sig under inom säsongen med nordisk rekord på 60 meter och en bronsmedalj på EM. Så ja, mitt mål är att bygga vidare på den formen. Kände du att du hade de tiderna i kroppen där, eller? Ja, nej, men jag visste att jag var i bättre form än jag var tidigare. Redan första tävlingen i Örebro så sprang jag 6.62. Det var 200 delar över pers och 400 delar från svensk rekord. Alltså, då kom ju svenska rekordet sen redan i andra tävlingen där med 6.56. Så ja, jag hade det på känn. Förutom det där då, att du har känt att du har blivit bättre, eller någonting du har gjort i träningen som har gjort att du har lyft lite det? Ja, alltså det är väl mest att jag har kunnat träna på kontinuerligt. Träningen i sig är väl inte jätteannorlunda än tidigare år. Men det är just den där kontinuiteten som jag tror har varit nyckeln. Men i och med den kontinuiteten så kommer ju även att jag blir snabbare, jag blir starkare när jag kan köra på mer oavbrutet. Mm. När någon som kollar ofta på Wikipedia så står det guld. På 100 meter sedan du var 17 år eller någonting. Det kommer det här riktiga dräket då? Ja, men det hoppas jag kommer i sommar på utomhussäsongen. Det var ju lite av ett genombrott inomhus som sagt nu i år. Så som, ja, målet är att få en utomhussäsong som ett genombrott också. Hur ser upplägget ut då? Jag ska dra igång nästa helg faktiskt i Köpenhamn på Nordiska mästerskapen. Och sen är det väl 2 veckor efter det så är det Sollentuna GP. Så ska jag åka direkt därifrån till Finland och springa tävling där. Så ja, kommer vi börja rulla på. Nordiska mästerskapet, är det någon ny tävling där? Då får du ju känna vart du ligger direkt då. Ja, nej, men det är som sagt en ny tävling och det är kul att vara med på första upplagan. Det är lite speciellt så. Men en bra tävling med bra motstånd liksom, så att man får känna lite på det tävlingsmomentet direkt. Det är liksom skillnad på en sån tävling och åka på en liten sån tävling i Sverige med nationellt motstånd, så blir det inte riktigt samma känsla som en internationell tävling. Så det är kul att dra igång med en sån. Då har vi tävlat på 60 under vintern här då. Nu blir det 100, nu blir det något annat. Kanske 200, hur tänker du runt det? Ja, nej, 100 meter blir. Jag ska springa både 100 och 200 nu i helgen. Men ja, det är två nya grenar på ett sätt. Men jag har hållit på med det här i över 10 år. Så jag vet vad det är som gäller. Så ja, men jag är taggad. Det är roliga grenar. Då har ju slog pers på rekordet då på 60. Då. Vad kan du överföra att ta det till hundringen då? Nej, men just på 100 så, vi snackade lite om det innan, att jag sprang 6.62 första 60 metrarna i mitt 100 meters pers. Så kunna kapa en tiondel på det och sen ha en högre hastighet sista 40, så lär ju en tid under 10.10 bli, den ska rent statistiskt liksom gå. Och sen med liksom en ännu bättre formtopp, kanske runt ett VM till exempel, så tror jag inte 10 sekunders barriären är en omöjlighet i år. Det gäller att vara för frisk, du får vara med på alla dessa tävlingarna. Mm. Tävla finkamp, SM, allt möjligt här då, vad man VM, Budapest här då i augusti, det är väl den stora grejen där. Ja, helt klart det är huvudmålet med säsongen och det är det som hela träningsupplägget och tävlingsupplägget kommer kretsa omkring liksom. Kvalgränser och sådär. Ja, kvalgränsen är ju, den är på 10 blankt, så, men det är ju det här nya systemet som sätter väldigt hårda kvalgränser som, ja, på 100 meter så är det i princip en finalplats, men det är ju det här rankingsystemet där man får poäng från olika tävlingar och så vidare, så det är 48 som ska vara med och jag ligger runt 22 vad jag senast har kollat, så att ta sig dit tror jag inte kommer vara något större problem, utan det handlar mest om att prestera när man väl är där. Mm. 3 inomhus är de mot europeisk motstånd på 60, men sen kommer det ju lite amerikaner och afrikaner, lite allt möjligt. Ja, nej, men det är helt klart, det är en helt annan grej med bara utomhus generellt. Även ett inomhus-VM har inte riktigt samma klass som ett utomhus-VM, men det var ett vasst europeiskt motstånd i år. Tiden som jag kom trea på hade gett seger i många gånger och
Tvåan i loppet var ju, är ju regerande olympiska mästaren på 100 meter också, så det var högst motstånd där, men det kommer ju steppat upp speciellt på toppbredden en bra bit när vi kommer ut då. Du ville träffa honom bland de 8-9 sista där då, ja, i Budapest. Ja, ja, men det är målet att prata om liksom placeringen på ett VM och så vidare lite tidigt, men vi får se hur det utvecklar sig, men en semifinal, det är liksom det är minsta kravet jag har på mig själv i alla fall. Ja, då har du 100 meters tider i huvudet i många, många år. Var vill du hamna på 10-10 eller 10-15? Nej, men alltså, som sagt, alltså rent generellt så tror jag att liksom, om jag hade fått springa 40 meter till i Istanbul så hade jag nog sprungit under 10-10. Och det är ju liksom i mars inomhus. Så jag vet, alltså, svensk rekord är på 10-18. Det är, liksom, det är ju ett mål, men personligen så ser jag liksom inte att 10 sekunders gränsen ska vara någon omöjlig barriär redan i år. Men jag kommer inte bli för besviken om jag landar liksom på en 10.05 plus minus några hundradelar. Det är inte bedrövligt det heller, men jag tror 10 sekunder kan gå. Spännande sommar framför dig. Exakt. Utesäsongen står för dörren, vad tänker du? Jag tycker det ska bli jättekul, verkligen. Det var länge sedan jag längtade så mycket inför en säsong som jag är just nu. Så det blir jättekul, 2 veckor kvar till tävling. Bara jag längtar. Vintern, hur har den varit? Det är ju ny hall och sådär. Jättekul med ny hall. Verkligen liksom, ännu bättre förutsättningar. Och bara här att det är lite förändring. Det händer någonting nytt. Liksom. Det är jättekul. Jag tävlade ingenting inomhus. Det är väl kanske en stor faktor till att jag längtar så mycket nu ute i säsongen. Men jag tycker att de senaste månaderna har liksom uppladdningen funkat bra och jag har kunnat träna på så som jag vill. Så det är kul. Det är bra. Tidigare som jag här så har ju gemene man kunnat sätta rätt så ofta på tv på Folksamgrann Friern. När det är en ny säsong, 400-800, vilken distans blir det eller hur tänker du? Det blir nog mest 800, men lite 400 också. Och det är ju så himla kul med 4x4 hästar fett, så det vill jag också få in om det går. Men fokus 800, särskilt nu under juni-juli tror jag. Så det är där stor här fokuset ligger. Har du gjort något speciellt med träningen under vintern? Jag hade det lite struligt i början på hösten och vintern. Så vi tog det väldigt lugnt i november, december, januari. Sen har vi jobbat väldigt mycket liksom kunder. Bara byggt upp kroppen, byggt upp mycket styrka, jobbat lite så här basic. Och det känns som att det är svårt att prata på. Lite sånt fokus, men det tror jag har funkat. Du är 23 igen, det är ju lugnt. Du har varit och sprungit JVM i Colombia. Berätta om en sån grej. Ja, jösses. Det var verkligen en upplevelse. Colombia, liksom, jag skulle ju inte åkt dit om det inte var för det här. Det, är, alltså, det var en chans och en möjlighet. Så det är jättehäftigt och jättekul att liksom, friidrotten har tagit mig till en sån sak. Liksom. En sån, ett sånt land och ett sånt mästerskap. Sen var det jättespeciellt. Det var så mycket nytt och så mycket som jag hade varit med om tidigare. Så jag tog med mig jättemycket och lärde mig jättemycket. Och så glad att jag fick vara med där. Sen JEM nu, U23, i juli i Finland. Det blir ju lite kontraster. Men det ska bli jätteskönt om jag lyckas kvala dit. För det är ett stort mål såklart. Att gör jag det så blir det jätteskönt att få tävla när hemma. Kanske kan få med mig lite nära och kära som kan heja. Och det känns som en trygghet. Kvalgränsen ligger där inom... Vart ligger det? Kvalgränsen ligger på 2.06, tror jag. Eller 2.06,5. Och det är tider som jag har sprungit på tidigare. Sen ska jag göra det här i år också. Och jag är lite osäker på formen. Men jag hoppas, och det är verkligen ett mål som jag ska sträva efter. Sen så får vi se. Och sen så är det begränsat antal platser. Vi är bara 3 stycken födda 20, eller som är 20-23 år gamla, som får vara med. Och det är hård konkurrens bland oss just nu. Så att, det är absolut inte självklart, men jag ska göra allt jag kan för att ta mig dit. Det finns massor av andra tävlingar, lag, SM, SM, kanske finkamp och lite såna här saker. Det är skönt när värmen kommer. Verkligen, det är mycket kul som kan hända i sommar. Och alltså bara en sån tävling som stafett som ligger sist på, här kommer bli hur kul som helst. Och GP på hemmaplan längtar man ju till. Ett senior-SM, alltid kul, JSM ligger så. Så ja, det blir mycket kul i sommar. Och Hanna Karlsson, häcklöpare från Göta, berätta om dig själv.
Ja, 20 år snart i höst. Springer här varje dag i veckan nästan. Bor på Färjestad, uppvuxen i stan. Götta hela livet. Götta hela livet. Hur kom du in på häcklöpning då? Jo, men jag körde mångkamp och jag körde stavhopp och så körde jag långhäck ända till tvåan på gymnasiet. Så blev jag ju bäst på långhäck och då blev det automatiskt att jag fortsatte med det. Mm, då började du närma dig de där tiderna där det började bli lite extra. Ja, verkligen. Det är inte så långt kvar. Hur mycket tid lägger du på det? Ja, jag är ju här 6 dagar i veckan, 2 pass om dagen vissa dagar, så det är väldigt mycket tid. Fick lite belöning där, åka till Colombia också och vara med på judo-VM. Ja, det var fantastiskt. Det var jätteroligt att få komma dit och göra bra ifrån sig också. Får man lite extra feeling då sen? Ja, jag gillar att springa på mästerskap och vet att jag brukar kunna ta fram det lilla extra då. Men åka till andra sidan jorden nu utan familj och nära och kära. Men jag hade med mig Lova som är familj skulle jag säga. Så vi löste det tillsammans. Vintern då, hur har den sett ut? Vintern var lite hackig och så för att jag ökade så mycket träningsmängd och la på mig mer muskler för att det skulle bli bra långsiktigt. Så då sprang jag inte superbra. Men det är mycket lärdomar och lära sig att springa med alla nya muskler. Så det kommer. Släpper man lite på träningarna när man kommer ut där då? Jo, precis. Vi har tränat hårt nu så vi kommer släppa lite allt mer under säsongen. Mm. Och sen så har du ju ett U23 igen då som... Ja, du kommer ju vara med ändå på SM och junior, alla möjliga lokala tävlingar och allting och nationella. Men sen har du ett U23-VM också. Ja, U23-VM är ju stora målet. Att försöka kvala dit och göra så bra som möjligt från sig där. Jag är ju yngst, de äldsta tjejerna är ju 2 år äldre. Så försöka lära sig att springa bra där också. Mm. Och då har du massor av andra tävlingar där också då, som jag nämnde här som... För kvalificering och för att få upp självförtroende lite? Ja, det börjar med nordiska mästerskapen nu på lördag. Och sen är det ju massa GP-tävlingar och SM, lag-SM och stafett-SM. Spännande sommar. Verkligen. Mm.